3S är tillbaka och det är dags för en lite speciell V75-omgång på Bergsåker. Varför är den speciell, Fredrik Lindman? Ja, det är ju finaler. Det är ju alltid speciellt, tycker jag. Framförallt när det är E3-finalen också som det är. Nu får se de här treåringarna som ska möta varandra för första gången i ett större lopp. Om man bortser från träningseliten på elitloppshelgen. Bergsåker som bana, är det någonting särskilt som sticker ut där? Ja, alltså man ser ju, i alla fall jag tycker nästan Bergsåker känns som en vinterbana. Det är ofta i omgångarna på vintern där det är liksom lite tungt och det långa upploppet är väldigt utslagsgivande då. De har ju såklart lite sommaromgångar också, den här och Sundsvalloppen trott och sådär. Men det långa upploppet är ju fortfarande lika långt på sommaren som vintern. Annars så tycker jag inte att det är så mycket annat. Jag tycker att det är en rättvis bana. Det är liksom, alla får chansen och det är inga är missgynnade från de speciella lägen och sådär. Så rättvis och bra bana. Mm. Och vi ska bjuda på lite rubrikhästar och den första rubriken är Spiken. Och den hittar vi i den tredje avdelningen, Fredrik. Vad har du grävt fram? Ja, E3-finalen här för hingstarna och vallackerna är ju då Alessandro Gocciadoros superämne, nummer 3, Expo Wise Ass. Jag måste ändå säga att jag blir liksom mer och mer imponerad för varje år när man ser de här treåringsloppen. För att det är otroligt många fina hästar med i den här finalen. Flera hästar som för bara några år sedan hade varit en given kulletta. Nu får de stå tillbaka istället bakom Expo Wise Ass, som verkar vara något långt utöver det vanliga. Det här har, han har potential att bli kanske den bästa. Ja, det är ju ett gott rykte han kommer med och några uppvisningar i ryggen. Ska man ta det på fullaste allvar eller har det bara sett bra ut på grund av att han är längre kommen? Ja, framtiden får väl visa. Jag tror att det här är att han kommer kunna bli, och när jag säger den bästa så menar jag den bästa någonting kanske. Alltså det sättet tidsmässigt så de här 12 fullväg, det säger liksom ingenting om man kollar på intrycken. Han frihjular när han springer 11 första tusen och som det har sett ut så har han kunnat springa ännu snabbare sista varvet vid de här loppen på sistone. Så att, alltså hur fort han kan springa och hur fort han kommer kunna springa, det, ja, det får vi se. Men jag tror att han är helt överlägsen i den här kullen. I detta nu spela till bara 60% får man väl säga då i så fall. Ja, jag tycker det är alldeles för lite. Sett till hans kapacitet, han är ett bra läge också. Så att det här är ju en sån här som bara vinner om man inte skulle vara väldigt sjuk eller galoppera. Vissa kanske blir lite oroliga. Gocciadoro galopperade med någon stor favorit förra helgen. Och hans hästar är, tycker jag, ofta balanserar på gränsen till att liksom vara lite för på då, om man säger. Men ja, än så länge har Expo Wise Ass skött sig bra och han är obesegrat felfri också. Så att, ja, jag tycker att 60% i nuläget är lite. Då hamrar vi ner spiken på Expo Wise Ass och så går vi till nästa rubrik istället och det är skrällloppet. Och här jagar vi ju då lågprocentare såklart och det är i den fjärde avdelningen, Fredrik. Ja, inget nytt här. Diamantstoet brukar ju prenumerera på den här rubriken och det gör så även den här veckan. Ice Girl LA visade ju förra helgen där att det är, kan vara väl värt att gardera de här loppen rejält. Det är ofta svårlösa scenarion. Det är svårt att veta exakt hur det kommer bli kört, framförallt när det är voltstart och liksom ston. Vilket lägger till grund egentligen för att ett svårlöst lopp så kan det ju ske oväntade saker. Finns det någonting särskilt att lyfta från det här loppet? Är det någon du vill vurma lite extra för? Ja, det är extra tacksamt den här veckan till att börja med att favoriterna har ju nummer 10, Mahala har ju bakspåra och Kolja IT står på tillägg. Det är två väldigt bra hästar men det är ändå lägen också som bjuder in till strul. Jag vill istället lyfta fram en häst som har ett bra läge den här gången. Det är nummer 2, Queen Treasure. Vann ju V75 här näst senast vi ser bilder från någon spurt vann V75 då. Ett liknande ett storlopp då, från sport 12. Den här hästen har alltid lovat mycket och hon har otrolig styrka i kroppen. Hon hänger liksom med i alla tempon och när det klaffar då har hon en ruskig speed också. Så att ja, Queen Treasure får man inte glömma på lördag. Då gör vi inte det. Och så går vi till den sista rubriken istället och det är chaset. En betrodd häst som inte vi tror så mycket på, Fredrik. Vem handlar om den här gången? Ja, vi tänker oss att vi ska chasa nummer 6, Head of State, här i V75-2. Han har blivit
alldeles för mycket spelad. Jag personligen har inte blivit så väldigt imponerad av den här hästen än. Och det har inte vi heller blivit här i gruppen. Nu har han dessutom ett läge som är ganska svårt. Spår 6 bakom bilen är inte optimalt. Framförallt inte när han har startat snabba hästar invändigt. Och vi tror inte att han kommer bli släppt till någon ledning. Så att han är 18%, det måste jag nog tro är mest för att det är Björn Goop. Det är ett ganska fränt namn också, Head of State. Det låter tungt att dra på sig spel. Men vi går inte på den. Vad fastnar du för då? Ja, favoriten har ju 8 pole position. Det är nog ingen snack om att det är bästa hästen. Men vi är också vill varna lite grann för 5, Anytime is now. Vi har bilder här från 4 starter sen. Han hade just på 5 bakom bilen med Jorma. Öppna rusket snabbt bakom bilen. Vi tänker oss att han ska göra något liknande nu. På 5, mitt i banan på Bergsåker är bra. Och att han tar sig till ledning. Sen är det bara att få ta fram och ryktussa för första gången också på 5, Anytime is now. Ja, han kan ganska mycket den där hästen, så det ska bli intressant att se honom. Kör man en ledning så kan det mycket väl gå hela vägen. Släpper man så får man ryggledaren, vilket också är en bra position. Så att, ja, den vill vi lyfta fram lite där. Anytime is now i V75-2 alltså. Då summerar vi väl allting. Vi spikar 3 Expo Wise Ass i V75-3. Vi kommer definitivt gardera brett i V75-4 och jaga skräll. Och vi betalar inte för 6 Head of State i V75-2. Tack för att ni har tittat.